Det här trädet är förmodligen en av världens äldsta krukväxter. Redan Linné hade det i krukor på sin tid, alltså för över 250 år sedan. Och så har vi bytt ut krukorna efterhand, de blir större och större. Och nu har vi då kvar tre av Linnés lagerträd. Det här är ett av dem. Ja, Linnés lagerträd, de är ju med sina 250 år minst Lättuniversitetets äldsta medarbetare. För de jobbar fortfarande åt universitetet genom att de levererar ett par hundra lagerblad varje år till det som ska bli kransar åt jubeldoktorerna. Alltså de som firar 50-årsjubileum av sin doktorsgrad. De får fortfarande lagerblad av de här träden. Lagerblad vill man ju ha om man ska laga en god kalops. Det är ju många som känner till. Vad man kanske inte känner till om lagerträd är att de tillhör samma växtfamilj som kanel, avokado och kamfer. Och den växtfamiljen är lite speciell bland blomväxterna. De har roliga ståndarknappar som skiljer sig från de flesta andra blomväxter. En vanlig ståndarknapp spricker helt enkelt upp så att pollenkornen kan spridas för vinden eller med en humla eller så. Men just lagerfamiljens ståndarknappar öppnar sig med ett litet lock så pollenkornen kan skakas ut. Det får ni komma och spana på någon gång när träden blommar. Välkomna!